God afton, och här på SMHI finns Jonathan Kvernby. Det har återigen varit en ostadig dag i norra Sverige. Vi har haft ett område med kraftigt regn som idag har gett stora regnmängder över nordligaste Norrland. Men det här regnet, det har nu dragit bort under kvällen. Det följs av en del skurar över norra Norrland, men även det drar bort norrut imorgon och då stabiliseras vädret här. Däremot i Lapplandsfjällen så kan det fortsätta vara lite regn eller skurar. Som följd av det kraftiga regnet så väntas också höga flöden i Pite, Lule, Kalix och Torneälven. Längre söderut så ger en högtrycksrygg lite stabilare väder, men det innebär att det blir en klar och kylig natt med bara enstaka plusgrader på flera håll. Imorgon så blir det en solig inledning, men på dagen så växer molnen till och lokalt kan det bli någon skur. Risken för bränder i skog och mark är lokalt stor kring landskapen kring Vänern och en stor del av Svealand samt i Gävleborgs län. Nu en prognos mer i detalj som gäller till imorgon kväll. Vi börjar i Götaland och här blir det klart eller halvklart. I natt kan lokal dimma bildas. Då 5-10 grader, men lokalt i inlandet enstaka plusgrader. Imorgon växlande molnighet och lokalt någon skur. 20-25 grader högst i öster. Mest vind omkring väst. Hela Svealand. I natt mest klart och kyligt, men ner till cirka 5 grader på många håll och svag vind. Imorgon växlande molnighet och lokalt någon skur. Kan vara inslag av åska också. Temperaturen blir omkring 22 grader, men i norra Dalarna cirka 17. Då har vi en sydvästlig vind. Södra Norrland. Här drar skurar bort norrut och i natt så blir det mest klart, men i fjällen lokalt molnigt och även dimma. Då cirka 5 grader, men i västra delen lokalt 0-gradigt. Imorgon på dagen då blir det växlande molnighet, mest uppehåll. 15-20 grader, lägsta temperaturerna i fjällen. Här har vi mest svag vind. Norra Norrlands kustland och inland. Här blir det halvklart till mulet och vi har en del skurar som rör sig norrut. I natt så klarnar det upp med början i söder, men i främst Tornedalen så kan moln och någon skur dröja kvar även imorgon. I övrigt imorgon så blir det växlande molnighet. Temperaturen i natt blir cirka 5 grader som lägst. Imorgon på dagen cirka 15 grader, men främst vid Västerbottenskusten cirka 20. Här har vi efterhand en västlig vind. Och norra Norrlands fjälltrakter. På många håll i västra fjällen blir det tidvis regn eller skurar som kan ha snöinslag i natt. I övrigt så kan det klarna upp på en del håll i natt, men imorgon växlande molnighet eller tidvis molnigt. I natt 0-5 grader, imorgon 5-10. I norr så har vi först en sydostlig vind, annars så blir det vindar omkring väst. På Karlfjället tidvis frisk vind. På söndag då drar ett regnområde in västerifrån och det här ska passera så gott som hela landet. På måndag då kan det dröja kvar en del regn över norra Norrland. Över södra Norrland så drar det in en del skurar, medan längre söderut blir det mest uppehåll och en hel del sol. Sen under tisdag och onsdag då ser det ut som vädret stabiliseras mer och det blir mer högtrycksbetonat och även lite varmare. Däremot så ser det ut att bli ganska tillfälligt, åtminstone för södra Sverige, för från torsdag och framåt så ser det ut som nya regnområden drar in från sydväst. Vi går vidare med temperaturuppgifter. Stockholm hade som varmast idag 24 grader, vilket även var dagens högsta. Göteborg och Malmö 20, Kalmar 22, Visby 19, Jönköpings flygplats 20. Norrköping 23, Karlstad 21, Gävle 22, Mora 23, Sundsvall 18, Östersund 13. Storlien-Storvallen 9, Umeå 17, Vilhelmina 14, Luleå 15, Jokkmokk 14, Kiruna 12 och Katterjokk 10 grader. Dagens allra högsta temperatur det var alltså 24 grader och förutom Stockholm så uppmättes det även i Floda i Sörmland. Vi går vidare och kollar i övriga Europa och då hade Oslo som högst idag 22 grader, Helsingfors och Riga 20, London 21, Paris 23, Nice 28, Berlin 22, Wien 24, Warszawa 21, Moskva 24, Malaga 30, Rom 32, Belgrad 28 och Aten 35 grader.
den allra högsta temperaturen i Europa idag, det var ju hela 46 grader det uppmättes i Córdoba i Spanien. Vi går vidare med en nederbördssammanställning för det senaste dygnet. Vi börjar i Götaland och här fick Ullared i inre Halland mest med 9 mm. I Svealand fick Kilsbergens Suttaboda i Närke mest med 2 mm. Lite mer kom det i södra Norrland där Hudiksvall fick 17 mm. Men mest kom det i norra Norrland. Jokkmokk flygplats fick hela 59 mm och det var faktiskt mest i hela Europa. Sen fick Latnivara i norra Lappland 54 mm och Gällivare 52. Vi går vidare med sjövädrapport. Vi har ett lågtryck. Det rör sig långsamt norrut åt nordväst över norra Skandinavien. I natt så har det sitt centrum kring Lofoten. Längre söderut över Skandinavien så förstärks en högtrycksrygg. Och det är följande prognos till imorgon kväll. I Tyska bukten nordväst 5-10 meter per sekund. I östra delen växlande 1-5. Imorgon 4-8 och på eftermiddagen väst eller sydväst. Mest god sikt. Fiskebanken och sydutsira. Omkring väst 2-7. Imorgon kväll syd eller sydväst 5-10. God sikt. Skagerrak. Sydväst 3-8. På det norra farvattnen tidvis upp till 10. Imorgon eftermiddag ökande och på kvällen 8-13. Högst i norr. God sikt. Kattegat, Vänern, Öresund och Bälten. Här har vi mest väst eller sydväst 1-5 men något blåsigare på Vänern. Det blir tidvis även växlande. Mest god sikt. Sydvästra Östersjön. Växlande 1-5 och mest god sikt. Södra och sydöstra Östersjön. Här har vi mest väst eller nordväst avtagande till 2-7. Lokalt växlande 1-4. God sikt. Mellersta och norra Östersjön, syd eller sydväst 2-7, från en nattidvis växlande 1-5. God sikt, men i natt kan det möjligen vara lokal dimma kring Gotland. Rigabukten, växlande 1-5 i morgon eftermiddag nordväst och god sikt. Finska viken, omkring nord 3-8 i morgon eftermiddag delvis växlande och god sikt. Ålands hav och skärgårdshavet, växlande 2-7 och god sikt. Södra Bottenhavet, först mest sydväst 2-7, i natt efterhand omkring nord men tidvis växlande 1-4, god sikt. Norra Bottenhavet, här blir det väst eller sydväst 5-10, långsamt avtagande i morgonbitti nordväst 2-6. På eftermiddagen sydväst och något ökande. God sikt. Norra Kvarken. Väst eller sydväst 5-10. I natt avtagande till cirka 5. I morgon eftermiddag sydväst åter 5-10. Och god sikt. Och Bottenviken. Syd eller sydväst 5-10 meter per sekund. I natt sydväst eller väst och något avtagande. God sikt. På söndag då får samtliga farvattnen sydvästlig eller sydlig vind. På Skagerrak och Vänern risk för kuling. Vi avslutar med aktuella observationer. Skagen väst 5 meter per sekund. Nordkoster sydväst 5. Väderöarna väst 8. Måseskär väst 6. Naven sydväst 5. Vinga sydväst 4. Nidingen väst 3. Anholt nordväst 1. Hallands Väderö nordväst 3. Falsterbo nord 2. Arkona ost 2. Skillinge väst 3. Hammerodde väst 6. Utklippan och Ölands södra udde sydväst 6, Ölands norra udde sydost 3. Härstena syd 4, Hoburg sydväst 3, Östergårdsholm sydväst 8, Fårösund sydost 2, Gotska Sandön syd 3. Landsort syd 5, Skarpö sydväst 2, Svenska Högarna och Söderarm sydväst 6, Finska Utö syd 6, Nyhamn syd 8, Märket nordost 5, Örskär, sydost 4, Äggegrund, ost 4, Kuggören, nord 2. Brämön, nordväst 4, Lunge, väst 5, Skogshudde, väst 9, Genesklubb, väst 6, Holmön, sydväst 7. Bjureklubb, sydväst 5, Piterönskär, sydväst 7, Rödkallen, syd 6, Kemmefyr, syd 9 och till sist Storön, sydost 6 meter per sekund.